Då ska jag beräkna den här uppgiften. Jag ser parentesen så jag börjar med den. Funderar på en minsta gemensam nämnare. här och Jag ser den som 30. Så Jag kan skriva det här. Minsta gemensam nämnare är lika med 30. Så jag multiplicerar 5 med 6 och multiplicerar 4 med 6. Och så Sedan gör jag samma sak med en femma. Sådär. Så här får jag då 3 subtraherat med parentes 4 gånger 6 24 30 delar subtraherat med 5 gånger 5 25 30 så där. Så det här blir då 3 subtraherat med 24 stycken 30 delar subtraherat med 25 30 delar. Det blir minus en trettiondedel. Så, och Minus minus är plus, så det är tre hela plus en del. Skulle jag vilja skriva det här i blandad form och jag tycker personligen inte om blandad form så skulle jag svara tre hela och en trettiondedel. Sådär. Så jag tror facit gör det som svar här. Men som sagt, jag tycker inte om blandad form eftersom det är så lätt att tro att det här står 3 multiplicerat med en del. Så det jag skulle göra här istället, jag skriver sådär. Det är att omvandla 3 hela till delar Och 3, då förlänger jag med 30 i täljaren och delar med en 30 Plus en 30 del. 3 30 underdelar. Det är 90 30 underdelar. Adderat med en 30 underdel. Så det här blir då 91 stycken 30 underdelar. Så jag föredrar att svara i bråkform. 91 30 underdelar. Jag tycker det är tydligare. Så.